Lektion 1. Såg du filmen igår kväll? Hej Anna, såg du filmen igår kväll? Ja, det gjorde jag. Det var en actionfylld thriller. Såg du det också? Nej, jag missade det. Hur var det? Skulle du rekommendera det? Det var riktigt bra. Handlingen var gripande och skådespelet var fantastiskt. Det låter spännande. Jag kommer definitivt att ta mig tid att titta på det. Du borde. Jag tror att du kommer att njuta av det, särskilt om du gillar spännande filmer. Jag tycker om en bra spännande film. Tack för rekommendationen. Inga problem. Låt mig veta vad du tycker efter att du har sett den. Kommer att göra. Så, vilka var huvudaktörerna i filmen? Det spelade Mark Johnson och Emily Adams. De hade bra kemi. Jag är bekant med Mark Johnsons arbete. Han är en begåvad skådespelare. Ja, han levererade en kraftfull prestation i den här filmen. Jag ser fram emot att se honom i aktion. Några minnesvärda scener. Det fanns många intensiva och minnesvärda scener, särskilt klimaxet. Det låter spännande. Jag kan inte vänta med att få uppleva dessa spännande stunder. Jag kommer inte att förstöra det för dig, men förbered dig för några ögonblick på kanten av din plats. Jag blir mer upphetsad att se den nu. Tack för att du bygger upp förväntan. Du är välkommen. Jag hoppas att det lever upp till dina förväntningar. Jag är säker på att det kommer att göra det. Din smak i filmer är vanligtvis perfekt. Jag är glad att du litar på mitt omdöme. Jag tror att vi har liknande smak i filmer. Det är sant. Vi gillar ofta samma genre och stilar. Det är alltid kul att diskutera filmer och dela rekommendationer. Absolut. Vi kan ha en filmkväll tillsammans och diskutera det efteråt. Det låter som en plan. Vi kan göra lite popcorn och njuta av filmen. Jag ser fram emot det. Anna, tack för att du tittade på den och rekommenderade den till mig. När som helst, John. Jag delar gärna mina filmupptäckter med dig. Lektion 2. Tycker du om ditt arbete? Hej Anna, tycker du om ditt arbete? Ja, det gör jag verkligen. Jag tycker att det är uppfyllande och givande. Vad sägs om dig? Jag har blandade känslor för mitt arbete. Vissa dagar är bättre än andra. Det är förståeligt. Vad tycker du mest om med ditt jobb? Jag tycker om den kreativa aspekten och möjligheten att lösa komplexa problem. Det låter intressant. Det är bra när du kan använda dina färdigheter och talanger. Definitivt. Det ger mig en känsla av prestation och tillfredsställelse. Det är viktigt. Det är tillfredsställande att känna att ditt arbete gör skillnad. Absolut. Vad sägs om dig? Anna, vad tycker du mest om ditt arbete? Jag tycker om att arbeta med människor och hjälpa dem att uppnå sina mål. Det är underbart. Det låter som om du har en folkorienterad roll. Ja, jag arbetar inom försäljning, så att bygga relationer är en stor del av mitt jobb. Det är en värdefull färdighet att ha. Det kan få en betydande inverkan. Tack, John. Jag tycker det är givande att se kunder lyckas och vara lyckliga. Jag kan föreställa mig. Det måste kännas fantastiskt att veta att du spelade en roll i deras framgång. Det gör det.
Det är en av anledningarna till att jag tycker så mycket om mitt arbete. Det är fantastiskt, Anna. Det är viktigt att hitta uppfyllelse i det vi gör. Jag håller med, John. Vi lägger mycket tid på att arbeta, så det är viktigt att hitta mening i det. Absolut. Det gör hela upplevelsen mycket mer värdefull. Definitivt. Och när vi njuter av vårt arbete påverkar det också andra delar av våra liv positivt. Du har rätt. Det kan förbättra vårt allmänna välbefinnande och lycka. Det handlar om att hitta rätt balans och göra det som ger oss glädje. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är för att hitta uppfyllelse i vårt arbete. Skål för det, John. Låt oss fortsätta att hitta glädje och syfte i det vi gör. Lektion 3. Planterade du blommor i trädgården? Hej Anna, planterade du blommor i trädgården? Ja, det gjorde jag. Jag älskar trädgårdsarbete och att lägga till färg till utrymmet. Vad sägs om dig? Jag har inte planterat några blommor än. Jag är inte mycket av en trädgårdsmästare. Det är okej, John. Trädgårdsskötsel tar tid och övning. Det kan vara en givande hobby. Jag beundrar din gröna tumme. Vilken typ av blommor planterade du? Jag planterade en mängd olika blommor som rosor, prästkraggar och tulpaner. Det låter vackert. Jag slår vad om att din trädgård kommer att vara levande och färgstark. Jag hoppas det. Jag valde olika blommor för att ha blommor under årstiderna. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det ser till att det alltid är något i blom. Exakt. Det ger visuellt intresse och håller trädgården livlig. Jag är säker på att det kommer att bli en syn att se. Har du några trädgårdstips? Ett tips är att se till att blommorna får tillräckligt med solljus och vatten. Det är vettigt. Solljus och vatten är avgörande för deras tillväxt. Regelbunden beskärning och ogräsrensning hjälper också till att hålla trädgården frisk och städad. Jag kommer att ha det i åtanke om jag bestämmer mig för att prova trädgårdsarbete. Det kan vara en avkopplande och terapeutisk aktivitet, John. Ge det en chans någon gång. Jag kanske bara gör det. Vem vet, jag kanske utvecklar en grön tumme som du. Du vet aldrig. Trädgårdsskötsel kan överraska dig och ge dig glädje. Jag gillar tanken på att ha färska blommor i huset också. Absolut. Du kan ta med trädgårdens skönhet inomhus med snittblommor. Det låter härligt. Jag kan föreställa mig hur det skulle lysa upp vardagsrummet. Det ger definitivt en touch av natur och friskhet till alla rum. Jag uppskattar din passion för trädgårdsarbete, Anna. Det är inspirerande. Tack, John. Det är något jag verkligen tycker om och finner frid i. Väl, jag kommer definitivt att överväga att prova. Kanske överraskar jag mig själv. Jag är upphetsad för dig, John. Trädgårdsskötsel kan vara en underbar upptäcktsresa. Tack för uppmuntran, Anna. Jag ska meddela dig om jag startar min egen trädgård. Du är välkommen, John. Jag är här för att ge tips och stöd längs vägen. Lektion 4. Har du funderat på att använda en navigationsapp? Hej Anna, har du funderat på att använda en navigationsapp? Ja, jag har. Jag började nyligen använda en och det har varit till hjälp. Vad sägs om dig? Jag har inte försökt använda en navigationsapp än. Jag litar fortfarande på kartor eller frågar efter vägbeskrivning.
En navigationsapp kan göra saker så mycket enklare. Du borde ge det ett försök. Jag är tveksam eftersom jag inte är särskilt tekniskt kunnig. Är det lätt att använda? Absolut. De flesta navigationsappar är användarvänliga och har intuitiva gränssnitt. Det är bra att veta. Vilken app rekommenderar du? Själv använder jag Google Maps. Det är pålitligt och har exakta vägbeskrivningar. Jag har hört bra saker om Google Maps. Jag kommer att överväga att ge det en chans. Det är värt ett försök, John. Det kan spara tid och hjälpa dig att navigera i okända platser. Det är sant. Jag hamnar ofta vilse i nya städer eller stadsdelar. Med en navigationsapp har du steg för vägbeskrivningar för att vägleda dig. Det skulle vara en game-genre för mig. Inga fler felaktiga svängar och omvägar. Exakt. Det kan göra dina resor mer effektiva och stressfria. Jag gillar ljudet av det. Finns det några andra fördelar med att använda en navigationsapp? Ja, många appar tillhandahåller trafikuppdateringar i realtid så att du kan undvika överbelastade områden. Det är användbart, särskilt under rusningstid eller när det är en olycka. Definitivt. Det hjälper dig att välja den snabbaste rutten och sparar dig från onödiga förseningar. Jag kan se varför en navigationsapp skulle vara praktisk i dessa situationer. Dessutom kan du upptäcka närliggande restauranger, bensinstationer och andra intressanta platser. Det är en trevlig bonus. Det är bekvämt att ha den informationen till hands. Det är det verkligen. Du kan utforska nya platser och hitta det du behöver enkelt. Jag är övertygad, Anna. Jag laddar ner en navigationsapp och försöker. Det är fantastiskt att höra, John. Jag tror att du kommer att tycka att det är otroligt användbart. Tack för rekommendationen. Jag uppskattar ditt råd. Du är välkommen, John. Jag är här för att hjälpa. Låt mig veta om du behöver hjälp med appen. Det ska jag göra, Anna. Tack igen. Jag ser fram emot att bli ett navigationsapp-proffs. Jag tvivlar inte på att du kommer att navigera som ett proffs på nolltid, John. Lektion 5. Besökte du bondemarknaden? Hej Anna, besökte du bondemarknaden? Ja, det gjorde jag. Det var en härlig upplevelse. Har du varit där förut? Nej, det har jag inte. Vad tyckte du mest om det? Jag älskade de färska råvarorna och den livliga atmosfären. Det surrade av aktivitet. Det låter underbart. Köpte du något speciellt? Jag köpte lite lokalt odlade frukter och grönsaker. De smakar fantastiskt. Jag slår vad om att de gör det. Ingenting slår färskheten hos produkter från gård till bord. Absolut. Det är fantastiskt att stödja lokala bönder och njuta av deras högkvalitativa produkter. Jag håller med. Det är viktigt att främja hållbart och samhällsbaserat jordbruk. Plus, de olika tillgängliga artiklarna var imponerande. Det fanns också hantverksprodukter. Det är fantastiskt. Det måste ha varit en skattkista av unika och hemlagade varor. Det var. Jag plockade upp lite hembakat bröd och hantverksost. De var utsökta. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Jag ska besöka bondemarknaden snart. Det borde du definitivt göra. Det är ett bra sätt att få kontakt med lokala livsmedelsproducenter.
Har du stött på några intressanta leverantörer eller matstånd? Ja, det fanns en säljare som sålde nybryggt kaffe och bakverk. Det var en hit. Det låter som ett bra sätt att börja dagen på. Jag ska se till att kolla in det. Du kommer inte bli besviken, John. Enbart aromen är värt ett besök. Jag kan föreställa mig. Det måste ha varit en fest för sinnena. Det var det verkligen. Färgerna, dofterna och smakerna var alla otroligt inbjudande. Jag är glad att uppleva det själv. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde inspirera dig att besöka bondemarknaden. Det är alltid trevligt att upptäcka nya platser och stödja lokala företag. Absolut. Låt mig veta när du går. Jag kan följa med dig på ett annat besök. Det skulle vara jättebra, Anna. Det skulle vara ännu roligare att utforska det tillsammans. Jag ser fram emot det, John. Låt oss planera ett bondemarknadsäventyr snart. Lektion 6. Känner du dig hungrig? Hej Anna, känner du dig hungrig? Ja, det är jag. Jag hoppade över frukosten i morse. Vad sägs om dig? Jag börjar känna mig hungrig också. Det var ett tag sedan lunch. Vad är du på humör för? Något lätt eller en full måltid? Jag är öppen för någon av dem. Kanske ett lätt mellanmål att binda mig över till middagen. Det låter som en plan. Vad sägs om att ta en smörgås eller en sallad? Låter bra. Det finns ett café i närheten som serverar läckra smörgåsar. Perfekt. Låt oss gå dit och tillfredsställa vår hunger. Har du någon speciell smörgås i åtanke? Jag lutar mig mot en kalkon och avokadosmörgås. Vad sägs om dig? Jag går med en klassisk skinka och ostsmörgås. Enkelt men tillfredsställande. Bra val. Jag får också en sida av blandade grönsaker till min smörgås. Jag kanske får några chips på sidan. Kan inte motstå en liten krunk. Jag förstår. Lite krunk ger en fin konsistens till måltiden. Absolut. Dessutom är det en bra ursäkt att skämma bort lite. Unna dig själv, John. Livet är för kort för att motstå läckra snacks. Du har rätt, Anna. Vi förtjänar att njuta av våra måltider och njuta av smakerna. Definitivt. Mat har ett sätt att föra människor samman och skapa stunder av glädje. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar inte bara om näring, utan också upplevelsen. Exakt. Så låt oss ta oss till kaféet och tillfredsställa vår hunger. Jag ser fram emot det. Maten smakar alltid bättre när den delas med en vän. Jag kunde inte hålla med mer, John. Låt oss gå och njuta av vår måltid tillsammans. Lektion 7. Såg du meteorregn? Hej Anna, såg du meteorregnet? Ja, det gjorde jag. Det var en fascinerande syn. Fångade du det också? Tyvärr missade jag det. Hur var upplevelsen? Det var hisnande. Natthimlen var fylld med stjärnskott. Det låter otroligt. Jag önskar att jag kunde ha bevittnat det. Det var en sällsynt möjlighet. Meteorregn inträffar bara en gång om året. Jag ska se till att markera det i min kalender för nästa år. Det är en bra idé.
Det är värt att planera framåt för att bevittna ett sådant skådespel. Såg du några särskilt imponerande meteorer? Ja, det var en som lämnade ett långt, ljust spår över himlen. Det var fantastiskt. Uau, det måste ha varit ett minnesvärt ögonblick. Det var det definitivt. Det påminde mig om universums storhet och skönhet. Det är ödmjukt att tänka på vår plats i kosmos. Absolut. Meteorregn påminner oss om underverk bortom vår planet. Gick du någonstans specifikt för att titta på det? Jag hittade en avskild plats bort från stadens ljus, där himlen var klar. Det är ett smart drag. Ljusföroreningar kan hindra synligheten av himmelska händelser. Ja, att vara i ett mörkt område förbättrar upplevelsen och möjliggör bättre visning. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida stjärnskådningsäventyr också. Det är värt att söka efter platser med minimal ljusförorening för bästa utsikt. Jag kommer definitivt att göra ett försök att göra det. Tack för tipset, Anna. Du är välkommen, John. Jag delar alltid gärna min kärlek till stjärnskådning. Jag uppskattar det. Att titta på meteorregnet måste ha varit imponerande. Det var det verkligen. Naturen har ett sätt att fängsla och inspirera oss. Jag ska se till att inte missa nästa meteorregn. Tack för att du delar med dig av din erfarenhet, Anna. Du är välkommen, John. Jag hoppas att du snart får bevittna skönheten i en meteorregn. Lektion 8. Avslutade du stickningen av babyfilten? Hej Anna, är du klar med att sticka babyfilten? Ja, det gjorde jag. Det visade sig vackert. Vill du se det? Absolut. Jag kan inte vänta med att se ditt hantverk. Här är det. Jag använde mjuka pastellfärger och ett enkelt mönster. Det ser fantastiskt ut. Anna, barnet kommer att vara så mysigt insvept i denna filt. Det är hoppet. Jag ville skapa något speciellt för den lilla. Du lyckades definitivt. Hantverket är imponerande. Tack, John. Stickning är en avslappnande hobby för mig. Hur lång tid tog det dig att slutföra filten? Det tog några veckor med dedikerad stickning. Jag njöt av varje ögonblick. Jag kan säga att du lägger mycket kärlek och omsorg i det. Det gjorde jag. Handgjorda presenter har en personlig touch som gör dem extra speciella. Jag håller helt med. De har sentimentalt värde och blir omhuldade minnesaker. Det är skönheten i handgjorda föremål. De är unika och gjorda med kärlek. Använder du ett specifikt mönster eller designat det själv? Jag följde ett mönster som jag hittade online men gjorde några ändringar. Det är fantastiskt att du kunde lägga till din egen personliga touch till det. Ja, det tillät mig att göra det verkligen unikt. Jag är säker på att de blivande föräldrarna kommer att uppskatta tanken och ansträngningen du lägger ner på det. Jag hoppas det. Handgjorda gåvor har ofta en speciell plats i människors hjärtan. Absolut. De fungerar som påminnelser om kärleken och omsorgen som gick till att skapa dem. Det är avsikten bakom denna filt. Jag vill att barnet ska känna värme och kärlek. Jag är säker på att de kommer att göra det. Anna, din gåva kommer att uppskattas i många år framöver. Tack, John. Dina vänliga ord betyder mycket för mig. Du är välkommen, Anna. Jag är alltid imponerad av din kreativitet och skicklighet.
Det är en hobby som jag verkligen tycker om. Det ger mig glädje att skapa något med mina egna händer. Och det ger glädje till andra också. Fortsätt med det fantastiska arbetet, Anna. Det ska jag göra, John. Tack för ditt stöd och uppmuntran. När som helst, Anna. Jag kan inte vänta med att se vad du skapar härnäst. Lektion 9. Träffade du din vän i parken? Hej Anna, träffade du din vän i parken? Ja, det gjorde jag. Vi hade en fantastisk tid att komma ikapp. Vad sägs om dig? Jag fick inte chansen att träffa min vän. Vi kunde inte samordna våra scheman. Det är synd. Det är alltid trevligt att spendera tid med vänner utomhus. Jag håller med. Parken är en perfekt plats att koppla av och njuta av varandras sällskap. Det är det verkligen. Vi satt på en bänk och pratade i timmar. Det låter härligt. Vad pratade du om? Vi pratade om våra senaste erfarenheter, delade berättelser och skrattade mycket. Vänner har ett sätt att göra även enkla samtal roliga. Absolut. Det är kopplingen och delade minnen som gör det speciellt. Jag ska se till att sätta en bestämd plan nästa gång för att träffa min vän i parken. Det är en bra idé. Det är viktigt att prioritera att spendera tid med nära och kära. Jag kunde inte hålla med mer. Livet blir upptaget, men vänskap behöver vårdas. Det är sant. Kvalitetstid tillsammans stärker banden mellan vänner. Gjorde du något annat i parken förutom att chatta? Vi tog en promenad runt dammen och matade ankorna. Det var ganska avkopplande. Det låter fredligt. Naturen har ett sätt att lugna sinnet och förringra andan. Det gör det definitivt. Parken ger en uppfriskande flykt från liv och rörelse. Jag ska göra det till en poäng att besöka parken snart och njuta av dess lugn. Jag är säker på att du kommer att tycka att det är uppfriskande, John. Naturen har ett sätt att grunda oss. Du har rätt, Anna. Det är viktigt att ta en paus och få kontakt med den naturliga världen. Absolut. Det ger en känsla av fred och balans i våra liv. Tack för att du påminner mig om vikten av att spendera tid i naturen, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde inspirera dig att omfamna naturen. Låt oss göra en plan för att träffas i parken tillsammans nästa gång. Det skulle jag älska, John. Det kommer att vara ett utmärkt tillfälle att njuta av naturen och varandras sällskap. Jag ser fram emot det, Anna. Låt oss få det att hända snart. Lektion 10. Har du haft ett tungt träningspass eller aktivitet idag? Hej Anna, hade du ett tungt träningspass eller aktivitet idag? Ja, det gjorde jag. Jag gick en lång löprunda på morgonen. Vad sägs om dig? Jag hade en tyngdlyftningssession på gymmet. Det var ganska intensivt. Det är jättebra. Att träna är ett fantastiskt sätt att hålla sig frisk och i form. Absolut. Det hjälper mig att hålla mig energisk och lindrar stress. Jag håller med. Fysisk aktivitet har många fördelar för vårt allmänna välbefinnande. Vilka övningar gjorde du under din löpning? Jag gjorde en blandning av jogging och sprintintervall för att utmana mig själv. Det låter som ett bra sätt att förbättra uthållighet och kardiovaskulär hälsa. Det driver mig definitivt till mina gränser och hjälper mig att bygga uthållighet. Jag fokuserade på styrketräning idag, arbetade med olika muskelgrupper.
Det är viktigt för att bygga styrka och upprätthålla en balanserad kroppsbyggnad. Det är också viktigt för övergripande funktionell kondition och förebyggande av skador. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att ta hand om våra kroppar. Har du några specifika mål i åtanke för din löpning? Mitt främsta mål var att förbättra min takt och uthållighet. Det är ett bra mål att arbeta mot. Konsekvens är nyckeln till framsteg. Absolut. Jag försöker göra löpning till en vanlig del av min träningsrutin. Hur håller du dig motiverad att vara aktiv? Jag finner motivation i hur träning får mig att känna. Det ökar mitt humör och energinivåer. Det är ett bra tankesätt. Att må bra är en kraftfull motivator. Det håller mig definitivt igång, särskilt på dagar då jag inte känner för att träna. Jag förstår. Vi har alla dessa dagar. Det är också viktigt att lyssna på våra kroppar. Definitivt. Vila och återhämtning är lika viktigt som själva träningen. Det är en bra påminnelse. Rätt vila gör att våra kroppar kan läka och växa starkare. Exakt. Det handlar om att hitta rätt balans och vara snäll mot oss själva. Bra sagt, Anna. Låt oss fortsätta det goda arbetet och fortsätta prioritera vår hälsa. Absolut, John. Här är att vara aktiv och ta hand om oss själva. Skål för det, Anna. Låt oss fortsätta driva oss själva och njuta av fördelarna med en aktiv livsstil. Lektion 11. Har du en karta eller GPS på din telefon? Hej Anna, har du en karta eller GPS på din telefon? Ja, det gör jag. Det är verkligen praktiskt för navigering. Vad sägs om dig? Jag har också en GPS-app på min telefon. Det är en livräddare när jag är på okända platser. Jag håller med. Det är så bekvämt att ha vägbeskrivningar till hands. Har du använt GPS-appen nyligen? Ja, just igår. Jag utforskade en ny del av staden och behövde vägbeskrivning. Guidade GPS-appen dig exakt? Ja, det gjorde det. Det gav vägbeskrivningar sväng för sväng och hjälpte mig att nå min destination smidigt. Det är jättebra. GPS-tekniken har kommit långt och gjort navigering så mycket enklare. Absolut. Det är svårt att föreställa sig hur vi klarade oss utan det tidigare. Jag minns att jag använde fysiska kartor och bad om vägbeskrivning. Det var mycket mer utmanande. Tekniken har förenklat våra liv på många sätt. Har din GPS-app ytterligare funktioner, som trafikuppdateringar i realtid? Ja, det gör det. Det varnar mig om trafikförhållanden och föreslår alternativa rutter. Det är verkligen användbart, särskilt när det gäller tung trafik eller vägstängningar. Det sparar definitivt tid och minskar stressen av att fastna i trafiken. Jag gillar också att GPS-appar ofta ger beräknade ankomsttid. Det är en praktisk funktion. Det hjälper till med planering och tidshantering. Har du någonsin använt din GPS-app när du reser utomlands? Ja, jag har. Det är särskilt användbart när du navigerar i okända städer eller länder. Det är fantastiskt hur tekniken förbinder oss och hjälper oss att utforska världen. Det är det verkligen. Vi har tillgång till information och vägledning vart vi än går. Har du några tips för att använda GPS-appar effektivt?
Ett tips är att se till att din telefon är laddad innan du börjar en resa. Och det är alltid bra att ha en reservplan om appen inte fungerar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att vara förberedd är viktigt, särskilt när man förlitar sig på teknik. Ja, det är bättre att vara säker än ledsen. GPS-appar är bra, men de är inte ofelbara. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för råd, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela några tips med dig. GPS-appar har definitivt gjort navigering bekvämare och effektivare. Det har de verkligen. Låt oss fortsätta att omfamna teknik för att göra våra liv enklare. Lektion 12. Vilken tid ska du åka till jobbet? Hej Anna, vilken tid åker du till jobbet? Jag brukar åka runt 8:30 på morgonen. Vad sägs om dig? Jag föredrar att åka lite tidigare, runt 7:30. Jag gillar att slå trafiken. Det är en bra strategi. Att komma till jobbet utan stress är viktigt. Absolut. Det ger en positiv ton för resten av dagen. Har du en lång pendling till kontoret? Lyckligtvis inte för länge. Det tar mig ungefär 30 minuter i genomsnitt. Det är inte dåligt alls. Min tar cirka 45 minuter. Hur pendlar du vanligtvis till jobbet? Jag kör min bil. Det ger mig flexibilitet och självständighet. Jag förstår. Jag föredrar också att ha mitt eget fordon för bekvämlighet. Har du någonsin funderat på att använda kollektivtrafik? Jag har, men det fungerar inte bra med mitt schema och plats. Det är förståeligt. Det beror på individuella omständigheter. Finns det någon anledning till att du föredrar att köra bil till jobbet? Ja, det ger mig mer kontroll över min tid och låter mig köra ärenden efter jobbet. Det är vettigt. Det är skönt att ha den flexibiliteten. Har du några tips för en effektiv morgonrutin? Ett tips är att förbereda allt du behöver kvällen innan, som att packa din väska eller lunch. Det är en bra idé. Det sparar tid och minskar stress på morgonen. Ett annat tips är att vakna lite tidigare för att ha lite tid för dig själv, oavsett om det är att träna, läsa eller njuta av en kopp kaffe. Jag gillar det förslaget. Det sätter en positiv ton för dagen. Vad sägs om dig, Anna? Har du några morgonrutintips? Ett tips är att prioritera sömn och se till att du får en god natts sömn. Det är avgörande. Sömn påverkar våra energinivåer och det allmänna välbefinnandet. Jag tycker också att det är bra att ha en morgonchecklista för att hålla ordning. Det är en bra idé. Det håller dig på rätt spår och ser till att ingenting glöms bort. Bäst att jag börjar göra mig redo för jobbet snart. Det är nästan dags att lämna. Samma här. Önskar dig en produktiv och trevlig dag, Anna. Tack, John. Likaså. Låt oss göra det till en fantastisk dag. Lektion 13. Kan vi planera om mötet till 15:00? Hej Anna, kan vi boka om mötet till 15:00? Säker, det fungerar för mig. Jag kan justera mitt schema. Tack, Anna. Jag uppskattar din flexibilitet. Inga problem, John. Det är viktigt att hitta en tid som fungerar för oss båda. Jag ber om ursäkt för besväret. Något brådskande kom upp i morse. Det händer, John.
Vi har alla oväntade saker som uppstår. Jag är glad att du förstår. Tack för att du förstår. Självklart, John. Vi är ett team och vi kan arbeta tillsammans för att hitta en lösning. Det är sant. Det är viktigt att kommunicera och hitta alternativ när det behövs. Absolut. Kommunikation är nyckeln till att upprätthålla ett smidigt arbetsflöde. Så, den nya mötestiden är bekräftad till 15:00. Ja, jag uppdaterar min kalender direkt för att återspegla ändringen. Jättebra. Jag kommer att göra samma sak på min sida. Tidlig kommunikation är viktigt. Verkligen. Det säkerställer att vi är på samma sida och undviker förvirring. Jag är glad att vi kunde komma fram till en ny överenskommelse utan några problem. Jag också, John. Det är viktigt att vara flexibel och anpassningsbar i professionella miljöer. Jag uppskattar din professionalism, Anna. Tack, John. Det är viktigt att hantera förändringar professionellt och med nåd. Håller med. Det sätter en positiv ton och främjar en produktiv arbetsmiljö. Finns det något annat vi behöver ta itu med angående det omplanerade mötet? Jag tror att vi har täckt allt. Tack igen för din förståelse och samarbete. Du är välkommen, John. Jag är här för att stödja och samarbeta. Jag ser fram emot vårt möte klockan 15:00 senare idag. Likaså, John. Låt oss göra det till en produktiv och framgångsrik diskussion. Absolut. Vi ses klockan 15:00, Anna. Vi ses då, John. Ha en bra dag tills dess. Lektion 14. Finns det ett specifikt landmärke du känner i närheten? Hej Anna, finns det ett specifikt landmärke du känner i närheten? Ja, det finns en vacker park bara några kvarter bort. Det heter Grenfield Park. Åh, jag har hört talas om den parken. Är det ett bra ställe att koppla av och varva ner? Absolut. Den har frodig grönska, vandringsleder och en lugn sjö. Perfekt för lite lugn och ro. Det låter härligt. Jag ska definitivt kolla in det någon gång. Du borde. Det är också en populär plats för picknick och utomhusaktiviteter. Finns det några andra sevärdheter eller attraktioner i området? Ja, det finns också ett historiskt museum i närheten. Det visar stadens rika kulturarv. Det är intressant. Jag tycker om att lära mig om historien på olika platser. Det är definitivt värt ett besök om du är intresserad av stadens förflutna. Några andra sevärdheter eller intressanta platser du skulle rekommendera? Väl, det finns ett känt café som heter Te Brevkorner. De serverar utmärkt kaffe och bakverk. Jag är alltid redo för en god kopp kaffe. Jag ska se till att kolla in det. Du kommer inte bli besviken. Atmosfären där är mysig och inbjudande. Tack för rekommendationerna, Anna. Det är fantastiskt att ha lite lokala insikter. Du är välkommen, John. Jag delar gärna med mig av mina favoritplatser i området. Har du några andra favoritlandmärken eller dolda pärlor i staden? Det finns en liten bokhandel som heter Bockwormhaven. Det är en bokälskares paradis. Jag älskar böcker. Jag kommer definitivt att besöka och utforska deras samling. Jag är säker på att du hittar några bra läsningar där. Det är en charmig liten bokhandel. Jag är glad att upptäcka alla dessa underbara platser. Tack igen, Anna.
Ett nöje, John. Njut av dina utforskningar och ha en fantastisk tid. Det ska jag göra, Anna. Ta hand om dig och se dig runt. Du också, John. Ha en bra dag. Lektion 15. Gick du och shoppade mat? Hej Anna, gick du och shoppade mat? Ja, det gjorde jag. Jag gick till snabbköpet tidigare idag. Det är jättebra. Hittade du allt du behövde? Ja, jag kunde få alla artiklar på min inköpslista. Några intressanta erbjudanden eller rabatter i snabbköpet? Det var en försäljning på färskvaror, så jag fyllde på frukt och grönsaker. Det är ett smart drag. Att äta hälsosamt är viktigt. Absolut. Jag försöker införliva mer färska råvaror i mina måltider. Hade du problem med att hitta det du behövde? Inte riktigt. Stormarknaden hade en välorganiserad layout och allt var lätt att hitta. Det är bekvämt. Det sparar tid och minskar stress. Definitivt. Effektiv shopping gör skillnad. Kom du ihåg att köpa mjölk? Jag sprang ut i morse. Ja, det gjorde jag. Jag har en kartong mjölk till dig. Jag tar med den till kontoret imorgon. Tack, Anna. Du är en livräddare. Inga problem, John. Glad att hjälpa till. Har du provat några nya produkter eller recept den här gången? Ja, jag plockade upp några ingredienser för att prova ett nytt pastarecept som jag hittade online. Det låter läckert. Låt mig veta hur det blir. Jag ska. Förhoppningsvis blir det en framgång. Har du några tips för effektiv matinköp? Ett tips är att planera dina måltider för veckan och göra en inköpslista därefter. Det är en bra idé. Det hjälper till med måltidsplanering och förhindrar överutgifter. Ett annat tips är att handla under vardagar när snabbköpet är mindre trångt. Det är en smart strategi. Att undvika långa rader är alltid ett plus. Slutligen föreslår jag att du letar efter digitala kuponger eller rabatter innan du går till butiken. Det är ett bra tips. Att spara pengar är alltid en bonus. Jag är glad att du tyckte att tipsen var till hjälp, John. Absolut, Anna. Jag uppskattar dina insikter. När som helst, John. Låt mig veta om du behöver fler matinköpstips. Kommer att göra. Tack igen, Anna. Ha en bra dag. Du är välkommen, John. Du också. Lektion 16. När skulle det vara en bra tid för dig att lämna? Hej Anna. När skulle det vara en bra tid för dig att lämna? Jag brukar avsluta mitt arbete runt 5:30 på kvällen. Vad sägs om dig? Jag försöker avsluta vid 6:00. Så, när som helst efter det fungerar det för mig. Det är jättebra. Vi kan lämna tillsammans då. Låter som en plan. Det är alltid skönt att ha sällskap på vägen hem. Jag håller med. Det gör pendlingen roligare. Har du några specifika preferenser för tiden du lämnar? Inte riktigt. Så länge det är utanför arbetstid är jag flexibel. Det är bra att veta. Vi kan ta hänsyn till alla väntande uppgifter eller möten. Exakt. Det är viktigt att avsluta vårt ansvar innan vi lämnar.
Finns det något du behöver ta hand om innan du åker? Jag behöver bara packa in några e-postmeddelanden och organisera mitt skrivbord. Bör inte ta för lång tid. Okej, jag ska se till att avsluta mina uppgifter också. Jättebra. Det är alltid bra att lämna arbetsytan snygg och organiserad. Håller med. Det sätter en positiv ton för nästa dag. Finns det några faktorer vi bör tänka på för vår avgångstid? Vi bör kontrollera trafikförhållandena och planera därefter. Det är en bra poäng. Rusningstrafiken kan vara ganska tung. Vi kan också ta hänsyn till eventuella personliga åtaganden eller möten. Ja, det är viktigt att balansera arbete och privatliv. Finns det något annat vi bör diskutera angående vår avgångstid? Jag tror att vi har täckt allt. Låt oss sträva efter en smidig avgång. Absolut. Jag uppskattar din samordning, Anna. Inga problem, John. Vi är ett team och lagarbete gör allt enklare. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss ha en produktiv dag och åka i tid. Låter som en plan, John. Låt oss få det att hända. Ha en bra dag, Anna. Du också, John. Ta hand om dig. Lektion 17. Vad sägs om att vi börjar evenemanget klockan 9? Hej Anna. Vad sägs om att vi startar evenemanget klockan 9? Låter som en bra plan. Det ger oss tillräckligt med tid att ställa in innan deltagarna anländer. Jag håller med. Att starta tidigt säkerställer en smidig start på evenemanget. Tycker du att klockan 9 är en lämplig tid för deltagarna? Jag tror det. Det är en rimlig timme och ger dem resten av dagen för andra aktiviteter. Det är sant. Vi vill respektera deras tid och åtaganden. Ska vi skicka ut en formell inbjudan med uppdaterad starttid? Ja, definitivt. Det är viktigt att kommunicera förändringen till alla deltagare. Jag tar hand om att skicka inbjudningarna. Har ni den uppdaterade agendan redo? Ja, jag har gjort nödvändiga justeringar av dagordningen. Jag delar det med dig. Perfekt. När vi har bekräftat evenemangets starttid kan vi slutföra agendan. Håller med. Vi kan också informera alla gästtalare eller presentatörer om den nya tiden. Bra poäng. Det är viktigt att hålla alla inblandade välinformerade. Finns det något annat vi bör tänka på när det gäller evenemangets starttid? Vi bör kontrollera tillgängligheten på platsen klockan 9 och se till att alla nödvändiga arrangemang är på plats. Rätt. Vi vill se till att allt är klart innan deltagarna anländer. Ska vi planera ett kort möte med evenemangsteamet för att diskutera logistiken? Ja, det skulle vara till hjälp. Vi kan gå igenom detaljerna och tilldela uppgifter därefter. Jag skickar ut en mötesinbjudan till teamet. Vad sägs om imorgon eftermiddag? Låter bra. Imorgon eftermiddag ska det fungera för de flesta av teammedlemmarna. Jättebra. Vi kommer att ha en chans att ta itu med eventuella problem eller frågor de kan ha. Det är viktigt att ha ett enhetligt och väl förberett team för ett framgångsrikt evenemang. Absolut. Samarbete och effektiv kommunikation är nyckeln. Finns det några andra överväganden eller faktorer som vi bör tänka på? Vi bör också överväga evenemangets varaktighet. Fungerar klockan 9 bra för schemat? Ja, jag tror det.
Vi kan planera evenemanget så att det slutar sent på eftermiddagen eller tidigt på kvällen. Det bör ge deltagarna gott om tid att delta i evenemanget. Perfekt. Låt oss fortsätta med planen att starta evenemanget klockan 9 då. Håller med. Jag uppskattar ditt bidrag och samarbete, Anna. Likaså, John. Tillsammans kan vi göra detta evenemang till en framgång. Tack, Anna. Låt oss hålla fokus och arbeta mot en minnesvärd händelse. Absolut. Jag är upphetsad över möjligheterna. Låt oss få det att hända. Lektion 18. Har du funderat på att beställa avhämtning till lunch? Hej Anna, har du funderat på att beställa avhämtning till lunch? Ja, jag tänkte på det. Jag känner inte för att laga mat idag. Jag förstår. Ibland är det skönt att ta en paus från matlagningen. Definitivt. Det kan vara tröttsamt att laga mat varje dag. Något speciellt kök du är på humör för? Jag längtade efter lite sushi. Vad sägs om dig? Sushi låter jättebra. Jag är på humör för några läckra rullar. Ska vi beställa från vår favorit sushi-restaurang? Absolut. De har ett brett utbud av alternativ på sin meny. Det är sant. Vi kan prova olika typer av sushi-rullar. Vill du göra beställningen nu eller vänta lite längre? Jag tror att vi kan gå vidare och lägga beställningen. Jag börjar bli hungrig. Okej, låt oss kolla deras webbplats eller app för menyn och placera beställningen. Låter som en plan. Jag ska leta upp det på deras hemsida. Medan du gör det samlar jag våra preferenser och gör en lista. Jättebra. Vi kan se till att vi beställer alla våra favoritrullar. Har du några kostbegränsningar eller preferenser som vi bör överväga? Nej, jag är öppen för att prova olika rullar. Vad sägs om dig? Jag är likadan. Jag tycker om att utforska nya smaker och kombinationer. Det är bra. Det ger oss fler alternativ att välja mellan. Har du kontrollerat deras leverans eller upphämtningsalternativ? Ja, de erbjuder både leverans och hämtning vid trottoarkanten. Vilken föredrar du? Jag mår bra med båda alternativen. Vad är bekvämare för dig? Jag tror att upphämtning vid trottoarkanten skulle vara snabbare och mer flexibel. Håller med. Vi kan svänga förbi och hämta beställningen på väg hem. Låter som en plan. Jag är upphetsad för lite utsökt sushi. Jag också. Jag kan redan smaka på de färska och smakrika rullarna. Låt oss göra beställningen och se fram emot en god lunch. Absolut. Tack för att du föreslog tacot, Anna. Inga problem, John. Det är alltid skönt att unna sig själv då och då. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss njuta av vår måltid. Verkligen. God aptit, John. God aptit, Anna. Lektion 19. Kan du returnera utrustningen senast 18:00? Hej Anna. Kan du lämna tillbaka utrustningen senast 18:00? Jag är rädd att jag inte kommer att kunna göra det senast klockan 18. Finns det någon flexibilitet i tidsfristen? Tidsfristen är ganska snäv, men låt mig kontrollera om vi kan förlänga den något. Tack, John. Jag uppskattar din ansträngning. Jag pratade med teamet och vi kan förlänga tidsfristen till 19:00. Kommer det att fungera för dig?
Det är en lättnad. Ja, 19:00 borde vara genomförbart för mig. Tack för tillmötesgående. Du är välkommen, Anna. Vi förstår att oväntade situationer ibland uppstår. Ja, tyvärr fastnade jag i en trafikstockning på väg tillbaka. Trafiken kan vara oförutsägbar. Jag är glad att vi kunde hitta en lösning. Jag också. Jag kommer att se till att returnera utrustningen omedelbart före 19:00. Det skulle vara jättebra. Vi har ett annat lag som måste använda det imorgon. Jag förstår hur brådskande det är. Jag prioriterar att returnera det i tid. Jag uppskattar ditt samarbete, Anna. Det hjälper till att upprätthålla ett smidigt arbetsflöde. Inga problem, John. Vi är ett team och vi stöder varandra. Finns det något jag kan göra för att hjälpa dig med returprocessen? Jag tror att jag har allt under kontroll. Men jag meddelar dig om jag behöver hjälp. Tveka inte att kontakta oss om det finns något jag kan göra. Jag uppskattar ditt stöd, John. Det är bra att veta att jag har någon att lita på. Absolut, Anna. Vi är här för att stödja varandra och uppnå våra mål. Det är andan. Låt oss se till att utrustningen returneras i gott skick. Definitivt. Vi vill upprätthålla kvaliteten och funktionaliteten hos våra resurser. Jag dubbelkontrollerar allt innan jag returnerar det för att se till att det är i rätt ordning. Det är ditt ansvar, Anna. Jag litar på din uppmärksamhet på detaljer. Tack, John. Jag är stolt över mitt arbete och strävar efter excellens. Det visar sig, Anna. Ditt engagemang är lovvärt. Jag uppskattar dina vänliga ord, John. Låt oss fortsätta arbeta effektivt tillsammans. Absolut. Vi är ett bra team, Anna. Jag kunde inte hålla med mer, John. Låt oss fortsätta det goda arbetet. Låter som en plan. Ha en produktiv dag, Anna. Du också, John. Ta hand om dig. Lektion 20. Vilka färdigheter är viktiga för din roll? Hej Anna, vilka färdigheter är viktiga för din roll? I min roll är god kommunikationsförmåga avgörande. Jag håller med. Effektiv kommunikation är avgörande för smidigt samarbete. Jag tycker också att problemlösningsförmåga är viktigt. Problemlösning är definitivt en värdefull färdighet att ha. Det hjälper till att övervinna utmaningar. Anpassningsförmåga är en annan färdighet som jag anser vara viktig. Att vara anpassningsbar gör att du kan navigera genom förändringar och oväntade situationer. Tidshantering är också en kritisk färdighet för min roll. Tidshantering hjälper dig att prioritera uppgifter och uppfylla deadlines. Uppmärksamhet på detaljer är också något som jag tycker är avgörande. Att uppmärksamma detaljer säkerställer noggrannhet och kvalitet i ditt arbete. Jag tror att ledarskapsförmåga också är viktigt, även om du inte är i en ledande position. Absolut. Ledarskapsförmåga hjälper till att ta initiativ och påverka andra positivt. Kontinuerligt lärande är en färdighet som kan gynna vem som helst i vilken roll som helst. Att lära sig nya saker håller oss uppdaterade och hjälper oss att växa professionellt. Jag tycker också att lagarbete och samarbetsförmåga är avgörande. Att arbeta bra med andra och vara en lagspelare bidrar till en harmonisk arbetsmiljö. Att vara tekniskt kunnig blir allt viktigare i dagens digitala värld. Ja,
Att ha ett bra grepp om teknik kan förbättra effektiviteten och produktiviteten. Jag tycker att kritiskt tänkande också är en viktig färdighet. Kritiskt tänkande gör att du kan analysera situationer och fatta välgrundade beslut. Och låt oss inte glömma emotionell intelligens. Det är viktigt för att bygga relationer. Emotionell intelligens hjälper till att förstå och känna empati med kollegor och kunder. Det är sant. Slutligen tror jag att en positiv attityd är en värdefull färdighet för alla roller. En positiv attityd skapar en gynnsam arbetsmiljö och främjar produktivitet. Jag tror att vi täckte ett brett spektrum av viktiga färdigheter, John. Verkligen. Anna. Dessa färdigheter är värdefulla tillgångar i våra professionella resor. Låt oss fortsätta finslipa och utveckla dessa färdigheter för att utmärka oss i våra roller. Absolut. Anna. Kontinuerlig förbättring är nyckeln.